Välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Problemlösning med konsystem Ja <laughs> Problemlösning med alla problemlösningar, det finns någonting som är obekant. Det, det måste ni tänka. Och oftast nyckel för att kunna lösa en uppgift i problemlösning är att du förstår uppgiften. Fattar du inte uppgiften då är det kört direkt. Det är den som är nyckeln. Man, fat, man måste kunna fatta uppgiften. Eh, det är den. En av dem som du måste tänka också är att du ska inte lösa uppgiften direkt. Några löser uppgiften direkt utan att analysera vad som ingår i uppgiften. Mm? Det var de som tips från mig i alla fall. Om du har inte fattat uppgiften, läs en gång till. Om det inte går, läs många gånger tills du verkligen fatta. Till exempel den här. Ett gammalt problem lyder så här. I en hage finns hönor och jätter. Tillsammans har de 22 huvud och 58 ben. Hur många hönor och hur många jätter finns det i hagen? Okej, okay? så vi pratar om hönor och jätter. Och vi pratar också om huvuden och ben. jätter har en huvud och fyra ben. Hönor har en huvud och fyra ben. Okej. Okay. Ett huvud, inte en huvud. Ett huvud. Så som vi har, om vi säger att hönor, hönorna är ju X om vi antar det och getter är i, Så kan vi konstatera att vi har X är därmed i är lika med 22. Alltså hönornas huvud plus getternas huvud här är 22 stycken. Okay. Men hönorna har bara två ben. Men däremot eh, getter har fyra ben och det är 58. Och hur man löser den här uppgiften, då har du lärt dig genom att använda antingen grafisk lösning eller additionsmetoden. Eller ersättningsmetoden. Jag ska inte lösa den här alls. Jag ska bara förklara vad det innebär den här frågan. Okay. Nästa fråga. Summan av två tal är 52. Differensen mellan talen är 18. Vilka är talen? Summan, det är det addition. Differensen, det är det subtraktion. Som jag säger att det är x är det ena talet och y är det andra talet. Summan av dem är ju 52 och differensen av dem är ju 18. Och då har du lärt också hur man räknar det här. Mm, jag ska inte räkna den. heller. okej. Okay. Tredje här. På en fest kom 200 personer som betalade totalt 7040 kronor in i inträde. Okay enligt rutan. Hur många vuxna och barn var det? Så om vi säger att X är ju barn och vi har ju Y som är vuxna. Oftast, jag har, jag har många elever som använder beteckningen inte X och i, De använder B och V. Så jag ska prova och berätta till er här senare om ni vill använda X och Y. Men jag ska använda B och V. Barn och vuxna, vuxna, inte vuxna, vuxna tillsammans, det var 200 personer som var på fest. Och barn betalade 30 och vuxna betalade 50. Är lika med intäkten är 40. Det går bra också att lösa på det här sättet. Vill ni använda X och Y så X adderat med Y är lika med 200 Därför då, tillsammans alla som var med. Sen vi har 30 X adderat med 50 B I är 7040 Därför att varje barn betalade 30 och varje vuxen betalade 50 och som sagt, ni ska lösa den här själv. Därför att att lösa ekonsystem har du lärt dig redan. Det är inte den som är svårt. Det är inte den meningen i det här den här genomgången eller den här det här avsnittet. En som jag har hittat i er bok så jag säger så här Olle ska köpa en ny tvättmaskin. Det billigaste alternativet är tvättmaskin plus installation. Så maskin plus hon är lika med 7500. Vill ni använda X och Y så har vi X, därmed Y är lika med 7500. Så det här är min X, där är min i. Och sen nästa. Den säger så här, om man istället väljer att maskin, en maskin som är 20% dyrare Alltså 20 dyrare. Ja, förändringsfaktor. Addera med. Då för, äh, har försäljaren lovat installationen blir 30 kr billigare, äh, 30 billigare. Så 0,7 bara ska han betala. Är lika med 8500, det är 1000 kr skillnaden. Så om man använder X och Y så har vi 1,20 X är därmed 0,7 Y eller lika med 8500. Hur fick jag 0,7 kanske den här frågan för er. Jo det ska vara billigare det sänks. Så istället för att jag ska köpa är räkna det vet vi inte hur mycket kostar men det vet vi att det är förändringsfaktor från 100 blev det 30 billigare. Då är det bara 70 kvar så det är därför att det är 0,7 Och det är samma princip också med den här 1,20 då det är dyrare så från 100 blev det 20 dyrare. Då är det 1, 120 eller 1,20% 20 i decimalform. Och sen ni kan läsa den. Facit finns ju i boken. Så ni kan göra det också. Okay. Och sen när du är klar så gör du den här provutlösningen med ekvationen 110 till 112 och sen 2138 till 21, Så Du är klar redan med kapitel 2. Då har du sammanfattning där. Det är viktigt att läsa. Och sen du har också blandade uppgifter i ah, sammanfattning i sidan 113, blandade uppgifter i 114 till 117 och sen titta på test också i sidan 118. Det står där min, utan miniräknare, gör det utan miniräknare. Därför att de, prov, um, de flesta prov som vi gör i matematik, en del är utan miniräknare och en del är, är med miniräknare. Så gör det istället utan och 2 B, försök att inte göra med eh, miniräknare. Men om du inte klarar naturligtvis så kan du göra det med miniräknare. Okej, okay. då är det så. Och vi ses till kapitel 3. Ha det så bra, Hej då!